Okej, nästa. Den här uppgiften har någonting att göra med förändringsfaktor eller tabell procenträkning i alla fall. Okej, jag ska lösa dem i två sätt så att ni ser. Så tar jag först den första. Jag tar A nu då. Det är ju med förändringsfaktor först. Så har vi 100% från 100%. Vi skulle addera 25%. Då får vi 125% eller i decimal är ju 1,25. Så om det här är 1x eller 1,0, egentligen 1,00x betyder det, den här ju blir 1,25x. Hur gör man det utan förändringsfaktor då? Man kan göra så här. Har jag 25% eller 0,25% av 100, alltså min x. Min 100 är ju x. Addera med 100% av x, alltså 1x. Så får jag 1,25x. Så får jag det exakt samma som finns här. Okej? Nu, b. B. Då har vi, om vi löser det med förändringsfaktor så har vi exakt samma, därför vi har 25% hela tiden. Så har vi 1,25. Istället att multiplicera med x, vi har ju x här, här, x. Vi har ju x där. Istället att multiplicera med x så multiplicerar vi det med 1,4x. Om vi förenklar den så tar vi 1,25 multiplicerar med 1,4. 1,75x. Okej. Om vi gör samma sak som vi gjorde med A. Så får vi ta 0,25 av 100% är 1,4x. Sen adderar vi 1,4x. Så om vi tar fram min räknare igen. Så har vi 0,25 multiplicerar med 1,4. Då får vi 0,35x här. Så den här är 0,35x addera med 1,4x. Så får vi också 1,75x här. Okej. Nu ska vi titta på C. Och C är, gör vi exakt samma. 1,25 multiplicera med vår 100% nu är x plus 40. Så om vi multiplicerar in 1,25 så får jag 1,25x. Addera med 1,25 multiplicerar med 40. Så om vi förenklar den. Min räknare är då. 1,25 multiplicerar med 40. Då är det 50. Så 1,25. Nej, jag skriver här nära redan. 1,25 x addera med 50. Okej? Vill man göra på annat sätt så måste man ta 25% av dem båda. Så alltså 25% av 100% det är x addera med 40. Då har vi 25% av x är ju 0,25x. Och sen 25% av 40, alltså 0,25, multiplicera med 40, då har vi 0,25x addera med, vad blir det nu då? 10. Sen adderar vi den här från 100% till 100%, inte från 100%. Så har vi x addera med 40. Addera med 0,25x addera med 10. Så får vi exakt samma som vi har fått här. Som ni ser nu kanske är det mycket, mycket krångligare att räkna med det andra sättet. I det så räknar jag utan att använda det andra sättet. Jag räknar med förändringsfaktor. Okej? Därför jag vill att ni ska lära er. Så har jag 1,25 fortfarande. Multiplicera med 4x. Addera med 100.
Så om vi multiplicerar in dem, den, så har vi 1,25 multiplicerat med 4x. Addera med 1,25 multiplicerat med 100. Så 1,25 gånger 40 har vi haft innan, det blev 50. Så 1,25 gånger 4 den här gången, jag antar att det är 5. Så 5x, addera med 125. Så här är det. Så vi har 5x, addera med 125. Min räknaren, om ni vill, så har jag, vad hade jag? 1,25 multiplicerat med 4, så fick jag 5. Och sen 1,25 multiplicerat med 100, så flyttar man kommatecken två gånger till höger bara. Mm?